den sammen, som da han vandret på jord. Se, han tolvrøs og syndres venn, han frelser en hver som tror. Han den samme i dag, han den samme i dag, frelser en breder en hver som tror. Kom til ham nå i dag. I denne syke av alle slag, fulgte i mesterens vei. Trengselen var stor til den sene dag, men Jesus sa aldri nei. Han den samme i dag, han den samme i dag, frelser helbreder en hver som tror. Kom til ham nå i dag. Jesus nå roper, kom hit. Som tynger deg, og hvil deg i troens sjø. Han den samme i dag, han den samme i dag, frelser hele breder en vær. Kom til ham nå i dag. For mange, mange år siden så hadde Midtøsten en stor vekkelsespredikant. Han hette Samuel Doktorian. Han ble kalt for Midtøstens Billy Graham. Og han forteller i en av sine bøker, da han vokste opp i Jerusalem, sammen med sin mor. Så når han var en liten gutt, så fant mor en dag på, nå skal vi ut på en liten utflukt. Og som mødre, også med min mor, sier Samuel, hun smurte en riktig god niste og hadde drikke med i veska. Og vi gikk et stykke utenfor Alfarvei og satt oss opp i åssida. Og så begynte mor å fortelle at om en trend på dette sted, skjønte at arkeologer er ikke helt sikre på hvor akkurat det var, men om en trend her, så skjedde det noe veldig dramatisk for snart 2000 år siden. Og det mor begynte å fortelle, det grep så tak i henne følelsesmessig, at ettersom hun skred fram i fortellingen, så begynte tårene å trille ned over hennes kinn. Hun fortalte om Jesus, om Golgata, om korset, om det som skjedde der for 2000 år siden. Som liten gutt så forsto jeg ikke så veldig mye, sier Samuel Doktorian.
Men det gjorde intryck. Och denne turen, den gick över och vi gick ned igen hem till oss. Och dagen gick så de plejde. Plötsligt en dag jag var ute och lekte fick jag en inskytelse att jag skulle springa upp där som mor och jag var för dagar sedan. Och så skulle jag sätta mig ned och reflektera lite. Och som tänkt så gjort. Och mens jag sitter där så plötsligt kommer det en röst till mitt hjärta. Och den lyder som följer: Samuel, det var för dina synder jag gjorde detta som du har hört din mor har fortalt om. Det var för dina överträdelser, för dina feiltrinn, för allt det gale som har skett i ditt liv och alla människors liv. Men nu gäller det dig. Du var medregnet i detta Golgata-verk. Och vad det var, det skönt inte jag som guttunge. Men plötsligt så kom jag in i en väldigt hellig atmosfär. Och jag är stortutet. Så tårarna sprutet ut på mitt barnekin. Och jag sprang det bästa jag hade lärt. Ned över och in i lägenheten vår. Som låg på gateplan. Och mors, hon blev alldeles bestyrtet. Vad har skett med dig, Samuel? Har du dött och slått dig? Nej, mor. Jag har varit på Golgata. Grepet av berättningen som mor fortalte hade den helige ånd begynt att jobba i detta barnehjärta. Och det blev livsförvandlande för denne Samuel. Och han blev en av denna världens, om vi ska bruka det uttrycket, största redskaper för väckelse. Mina vänner, hvordan är det med oss idag? Är vi grepet av Golgata-budskapet? Eller är det kyrkepolitik som engagerar oss? Är det det viktigaste? Är det perifere ting som vi är engagerat i som kristna? Eller är vi upptatt av det centrala? Jesus Kristus och han korsfästet. Överskriften för min tale i kväll är som följer: en korsmärket menighet. En korsmärket menighet. Och vi ska gå ut ifrån första Korinterbrev kapitel 2 vers 2. Och där står dessa välkända orden. För jag ville icke vite av något bland er utan Jesus Kristus och han korsfästet. För jag ville icke vite av något bland er utan Jesus Kristus och han korsfästet. Det är det centrala i all kristen verksamhet. Det centrala är inte vad du menar om politik. Det centrala är inte vilka skor du har på dig. Om du grejer håret rätt bak, till höger eller till vänster. Eller om du går i sista mode av kjole eller dress. Ja, men det skulle vi ju av och till tro. Eftersom vi har brukt så väldigt mycket tid på sånt. Men det centrala, det är det som jag läste om. Det var det centrala på Paulus tid. Och det är det centrala också i vår tid. För det är ut därifrån
allt, att livsförsel och allt domineras och styres. Vilket förhåll du har till Jesus Kristus och han korsfästet. Det är det som det kommer an på. För har du det rätta förhållet till Jesus Kristus och han korsfästet, då är du också samtidigt kopplad till en urkilde som kan lösa ifrån alla syndens bånd och länkar. Som kan lösa ifrån alkohol. Som kan lösa ifrån nikotin. Som kan lösa ifrån narkotika. Som kan lösa ifrån lössluppenhet som vår tid är så dominerad av. Ja, Golgata inte bara skjuler allt, men Golgata förvandlar och skapar på nytt. Halleluja! Gör det som ingen psykologer klarar. Halleluja! Jag tror på ett verk kallt Golgata som kan förvandla de mest hopplösa situationer. Därför så tror jag vi må få en renässanse, en förnyelse på budskapet om Jesus Kristus och han korsfästet, död, begravet och stå upp igen på den tredje dag. Det intressanta är att lägga märke till att det är inte bara knyttat till det nya testamentet och den nya pakt. Men vi möter också korset i det gamla testamentet. Och jag måste säga, jag koser mig när jag kan sätta mig ner. Jag vet inte hur du har det, men när jag ska kosa mig riktigt gott, vet du vad jag gör då? Då tar jag en kopp kaffe och så sätter jag mig i stresslisten. Jag har en egen stressläs och jag har fått hos en av guttarna som jag har placerat på kontoret. Och den är så flott till min kropp, känner du. Och då känner du att det är stödiga saker. Ja. Och så är det sån här spake, ser du. Så du kan säga att när jag tar den i, jag vill kalla det för bibelgire, då tar jag den rätt bak sån. Och då sprätter något upp sån så jag kan vila fötterna på. Och då tar jag den här boken fram och så koser jag mig. Ja, det är något annat än tidskrifter att sitta och läsa. Men jag läser i Bibeln och koser mig väldigt med det. Ja. Och så har jag uppdagat att denna boken, den talar mer. En Järbladet för exempel, som är lokalavisa på Brynö som jag kommer ifrån, eller som jag bor på. Ja. Det är lite något helt annat över bokstaven här. Det är inte så det lever i bokstaven här. Ja. För ska jag läsa lokalavisa så blir jag så trött att jag må, det nyttar inte ändå med kaffe heller då, så. Nej. Men ju mer jag studerar i ordet, ju mer levande och intressant blir det. Ja. Och så läser jag. För exempel när det gäller det här med Israels utgång av Egypten. Och så står det om den tionde prövelsen, eller tegnet rättare sagt, som Herren sände över Egypten. Och vad skulle de som bodde i Gosen göra? Jo, fick de besked om. De skulle ta ut ett lytelöst lamm på den tionde Nisan. Och så uppbevara det i 4 dagar och slakta det på den 14:e Nisan. Och vad skulle de vidare göra? Jo, så skulle de ta, står det, en isopstilk och så dyppa den i lammets blod. Och så skulle de stryka det på det överste dörrträet. Det var sista natten i Egypten, eller i Gosen.
Och så skulle de stryka det på bägge dörrstolparna. Och så skulle de erfara att när Herren sände den som skulle gå igenom lejren och dräpa allt förstefött, de som hade blodet ströket, där skulle de få uppleva, de skulle inte frykta. För vad var det de hade ströket där? Jo, de hade ströket två linjer. En vertikal och en horisontal. Eller två vertikala linjer och en horisontal. Och vad kommer fram med det? Jo, det är korset. Det är korset som kommer fram. Blodet på korset. Allerede gömt i den gamla pakten. I förbindelse med utgången av Egypten så fick de allerede där Israels menighet understreket att det som de skulle vara märket med, det var inte Egyptens avgud, men det de skulle vara märket med, det var korset som Gud hade bestämt. Och genom detta var det fint, de fick uppleva frälse. Och nu ska du höra hur fantastiskt säkert det var för dig. Och jag har latt fantasien arbeta lite fritt uppe här. Så har jag sett för mig att där var väl i Israels läger som det är i många, många familjer. Så ymse psykisk styrke. Någon stolte helt blindt och fast på detta som Moses hade sagt. När Moses hade sagt det så är det sån godnatt och vi lägger oss och sover. Men så kanske i nabohuset så var det någon som var där angstfull. För vi människor är forskjelliga. Sant? Någon är stark i psyken och andra är inte fullt så starka och plagas med lite angst och nervositet. Och, inte sant? Det är bara att ta en rundspöring bland dina vänner. Hur de upplever att gå till tandlägen. Så hör du, oj, oj, det är det käckaste vi vet om. Nej, det tror jag är det färreste som säger. Och då tråkar du på en nerve. Jag gruer alltid att gå till tandlägen. Det är det, ja, ja. Men det är något annat att för exempel gå på butiken. Går du och gruer dig dagvis? Jag håller på att säga att det kommer an på kona det. Nåväl, det är inte alldeles så att du förstår det. Då, men, det kan vara så ymsigt också det. Unnskyld, ja. Men hör, där satt det någon och var väldigt nervös, jag är helt säker på. Och kanske kona sa till mannen sin, tror du det att vi kan vara trygga natt? Kanske hon satt där och skalv. Ja, så vi får stole, säger mannen, vi får stole på det som Moses hade sagt. Och när vi har gjort det som han har sagt, vi är nöd till att stole på det. Ja, men jag är så nervös. Och hör nu här, det nytta inte hur nervös de var, så skedde det som var bestämt. Där blodet var ströket, där var de trygg och där blev de frälst. Det kom inte an på födelsen de hade, men det kom an på vad de i lydighet hade gjort. De hade ströket korset med blodfargen på, eller med blodet. Amen. Och så läser jag i fjärde Mosebok något väldigt intressant. Kanske någon syns det är kedlig läsning, men jag syns det är väldigt intressant för att det står i det andra kapitlet i fjärde Mosebok, ska du se. Där omhandlar det andra kapitlet hur folket skulle slå läger. Ja. Och Herren talade till Moses och Aaron och sa, Israels barn ska slå lejr, värve sitt banner,
med sin familjes särmärke. De ska slå läger mitt emot sammankomstens tält runt omkring det. Så tabernaklet, det var mittpunkten. Och här kallas det för sammankomstens tält. Och så står det i vers 3. På framsidan mot öst ska Juda slå läger. Hopper vi till vers 10 så står det mot söder skall Ruben slå läger. Hopper vi till vers 18, mot väst skall Efraim slå läger under sitt banner. Och går vi till vers 25 så står det mot norr skall Dan slå läger under sitt banner. Här för här. Så de var lägret utifrån kompassrättningarna eller himmelrättningarna. Norr och söder, öst och väst. Och vad ser vi då? Eller jag vill säga det sån, vad så Bileam? När han av Balak blev beordret till att förbanna Israel. Jo, då går vi till det 22 kapitlet. Och det 41 verset i samma Mosebok, fjärde Mosebok. Och där står ni från vers 41. Morgonen efter tog Balak med sig Bileam och förde han upp på Bamot Baal. Därifrån såg han ut kanten av folket. Då hade han inte fulle perspektiv. Men så, hvis vi går till kapitel 23 och läser vers 27-28, då sa Balak till Bileam: "Kära, kom med mig, så vill jag ta dig till ett annat sted. Kanske det vill vara rätt i Guds ögon att du förbannar dem för mig därifrån." Så tog Balak med sig Bileam upp på toppen av Peor, där han kan se ut över hela örkenen landet. Då blev han alltså lyfta högre upp och då fick han översikt över vårledes lejren var belejret. Och vad såg han då? Jo, han såg det som låg jämt i Guds hjärta, nämligen korset. Mittpunkten var tabernaklet och lejren var lejret runt omkring i en korsform. Norr, söder, öst och väst. Så det var ett folk som var präget av Herren genom korset. Guds plan för folket eller för menigheten, för det var en nation samtidigt som det var en menighet. Och de skulle vara präget av det som låg jämt i Guds hjärta, som på dåvarande tidspunkt var en hemlighet, men så blev uppenbart när tiden var inne för uppenbarelse. Och då såg de ett vilande kors som denne lejren utgjorde. Men Herren, han hade planer inte om bara att ha ett kors som låg, men Herren hade planer om att resa korset. Ja, det var hans plan. Och så uppstod, inte sant, profettiden efter att kungetiden hade passerat. Och det kom profeter och det var en våldsam växling i Israels historia av frafall. Och så var det någon konger som var mer gudfryktig än de andra och prövde att kvitta sig av med avguderiet. Så blev det förnyelse i landet, men så gick tiden och så blev det frafall igen. Och de upplevde icke den seger som var önskelig till en värd tid. Så begynte profetrösten att lyda. Och vi är för tidens skyld så må vi inte ta alla profeterna med oss nu. Men jag vill luka ut den mest centrala som blir kallt för gammeltestamentets evangelist. Nämligen profeten Jesaja.
Och vad säger han? Jo, han kommer där i kapitel 53 i profeten Jesaja. Och så berättar han om en lidande messias som skulle komma till folket. Han är såret för våra överträdelser. Han är knust för våra missgärningar. Straffen blev lagt på ham för att vi skulle ha fred. Och vid hans sår har vi fått legedom. 750 år före det skedde så profeterade profeten Jesaja om dessa ting. Men det ene 100 året efter det andra gick, intet skedde. Fremdeles så var den gamla tankegången i det gamla systemet som de höll fast vid. Men så säger Paulus till menigheten i Galatia, då tidens fylde kom, utsände Gud sin son, född av en kvinna, född under loven, för att frigöra dem som var under loven, så att vi skulle få barnekår. Vad är det han talar om? Jo, han talar om något som skedde någon år för Paulus upplevde detta vidunderliga. Han talar om Golgata höjden, om det som skedde där när korset blev rejst på Golgata för all världens synd och skam. Och det var det centrala där Jesus döde på Golgata. Det var det som de hade sett skyggorna av. Det var det som Gud hade i sitt hjärtum då han förde Israel ut av Egypten. Det var det Gud hade i sitt hjärta då han beordret, slisk skall dere vara belejret. Och forskjellige andra ting som de fick uppleva genom Guds tjänsteordningen. Hvorledes tabernaklet var byggt och senare Salomos tempel. Det var nøyaktighet i tegningen som Gud hade i himlen, som han gav först till Moses och därefter till kungen David när det gällde templet. En kopi av det himmelske. Vad låg i Guds hjärta? Det var korset. Det var korset. Och det centrala, Jesus Kristus och han korsfästet. Icke av gärningen, för att icke någon ska rosa sig, men vi är hans verk. Och det är på grund av korset. Där nagret han skyldbrevet fast till korset. Där fick du och jag förlåtelse för våra synder. På korset fick vi uppleva förening med Gud. Han gjorde fred med sitt korsets blod. Tack och lov och pris. Korset är det centrala. Och med det har vi fått fred med Gud. Skönner du? Varför Paulus säger han vill inte veta något annat än Jesus Kristus och han korsfästet. Det är vägen för att komma till fred med Gud. Det är vägen för att få tillgivelse. Det är vägen för hedning. Det är vägen för jöde. Faktiskt för jöde först och så för greker. För ingen kan komma till Fadern utan vid Jesus Kristus och han korsfästet. Det är det som är vår tröst i all vår eländighet. Jag vill inte veta något annat ibland er än Jesus Kristus och han korsfästet. En korsmärket menighet. Och det var det sista som disciplinerna också. Låt mig avsluta med det. Och den eneste av de synoptiska evangelisterna som nämner detta är Lukas. Då han säger att han välsignat dem. Och mens han välsignat dem så blev han tagit bort från deras ögon. En sky tog han bort. Mens han hållit ut händerna. Vad såg de? Jo, de såg naglemärkade händer. De såg korsformen. Han stod med utdragna armar. Kanske han lyste den aronitiska välsignelsen. Han sa, mig har gett all makt i himmel och på jord. Ja, jag vet han sa det. Men det står också att han välsignade dem.
Herren välsigne dig och bevara dig. Herren la sitt ansikt lysa över dig och vare dig nådig. Herren löfte sitt åsyn på dig och ge dig fred. Och mens han sa detta blev han löftet upp. Och de såg de nagle märkade händer. Korset, korsformen och de nagle märkade händer. Denne Jesus som dere så blev tagit bort från deras ögne. Denne Jesus ska komma igen på samma måte. Det är som Åge Samuelsen uttrycker det i sangen. Han ska kännas på sårene som han fick för fårene. Det är denne Jesus. Det skulle uppstå många falska messiaser. Men det är bara en som döde på korset för våra synder. Det är bara en som döden inte kunde klara att hålla i dödsriket. Det är min Jesus. Det är min vän, vit och röd. Han som besegrat allt det onde, som har övervunnit dödens makt. Tack och lov pris. Det är Jesus Kristus och han korsfästet vi ska förkynna i den ändens tid. Gud välsigne dig. Amen.